God morgon allihopa och välkomna till en ny video. Idag är det onsdag och nu är alla studiedagar, alla vabbdagar, allting över. Vilket känns skönt såklart, att barnen är friska och att de är i skolan och att livet kan gå tillbaka som det var innan allt detta. Men idag så ska nu är jag på väg upp i skogen här och ska gå till stallet och ge hästarna en tidig långlunch. För jag och min mamma ska idag åka till Ullared. Ja! Och det ska bli så kul. Jag har inte varit på Ullared på ett par månader nu. Och jag tycker det ska bli superkul. Om nu varför jag går och kollar ner i marken är för att jag inte vill trampa i någon hundbajs. Vilket jag har gjort nu 2 dagar i rad. Nej, men det ska bli superkul att åka dit. För att jag ska inte ha speciellt mycket saker i och för sig. Men det jag ska ha är magnesium till hästarna. Och det är så mycket billigare där. Sen fick jag en liten köplista utav Hailey. Någonting från Chloe. Och så ska jag såklart också kolla på lite saker till hemmet. Och lite småkrafts. Hej Calypso! Gud vad du blev rädd! Hej gubben! Vad gör han? Fryser du eller gubben? Jag tror jag ska ta på han sin hals faktiskt. Han är en ganska frusen häst och det blåser lite och lite kallt idag. Imorgon så blir det soligt. Jag vill ta av halsen för att det inte ska slita för mycket på malen och sådär. Men jag tror att Calypso faktiskt behöver ha sin hals på sig så att han inte fryser. Men mot Ullared sen. Så nu har modellisen fått mat och de får springa av sig lite för de är hemma sen och mysa sig. Busfröna. Vad vill du ha med idag? Ullared? Jag tror att du vill ha ben. Och jag tror ni vill ha ben. Så, nu är vi framme på GKs och det är faktiskt väldigt lite folk tror jag. Vi fick parkering precis intill varuhuset och precis nära vagnarna. Och det tycker jag är väldigt skönt. Så slipper man gå när man väl har packat ur allting. Så det är väldigt jobbigt att gå och lämna vagnen 100 mil bort. Så nu ska vi in och vi ska nu börja med en fika. Klockan var runt 11 nu. Så det blir en liten kort visit. Men vi har ju typ 1,5 timme till GK så det är inte så långt. Vilket är tacksamt. Alltså jag blir helt galen på min kära mamma. För en gång när vi åker hit, eller vart vi än åker, så är det ju människor som står och säljer saker på utsidan. Det kan vara allt från Viaplay till idag då var det den här Postkodmiljonären. Och jag säger varenda gång bara gå. Och mamma hon stannar. Så känn av stämningen kära moder. Gå på bara. Men nej, hon stannar. Så att nu får hon stå där ute i kylan. Jag frös nästan ihjäl så jag gick bara på. Men nu ska jag köpa tandkräm. Och jag har som mål idag att verkligen pressa priserna deluxe. Här är tandkräm för 9 spänn. Det är billigt. Så det ska jag köpa. Oral-B. För man ska veta. Alltså jag förstår inte, det är bara att gå. Jag har ju kört mycket med vanliga vagnar. Gå! Nej, för jag blir galen. Jag bara... vad ville han sälja på dig? Nej, en till lott? Ja, det vill han ju. Han sa så här, vill du ha den här för 500? Ja. Men, och så kan du köpa till och så får du extra lott. För du betalar 360 så får du en extra lott. Ja. Vad ska du flexudda då? Ja, din pappa är ju en gris. Något som är väldigt billigt på GKs är såna här. Det ska man alltid köpa. Det går alltid åt. Ja. Plastpåsar. Pappa är en gris. Ja, det är han faktiskt. Helt riktigt. Och såna här saker. Man vet ju liksom inte om det är billigare här eller om det är billigare någon annanstans. Nej. Man ska verkligen hålla ett öga. Det är på Dollarstore, ja. Nu ska jag gå ner och kolla. Jag lovar att vi ska åka till Dollarstore. Ja, hon vill ju... Det ska vi kolla efter idag, mamma. Såna här kulor som man kan dricka ur. Som diskokulor.
För det är det hon letat överallt. Hon ville köpa det på mässan men tyckte att det var så onödigt dyrt att köpa det på Hårshow. Det ska jag kolla efter. Här har de påskägg också. Ja. Det skulle man också kolla efter. Faktiskt. Påskägg. Här fanns dahlior med. Jag tar några mer dagar. Nej, vi får inte köpa fler nu. Nu är det slut med det. Slut med dahlior. Vi ska göra på påsk. Ja, vi pratade om att vi skulle tävla eller inte, men vi får vara hemma. Vi är hemma och grejer istället. Ja, vi tävlar inte. Det är trevligare. Mycket roligare att inte tävla. Men vi skulle ha haft lite påsk, men det här var ju sötare. Jag tycker den lilla kycklingen där var ju sötare. Nu ska jag ta över och leta efter kycklings... Ja. Oh. Något som jag verkligen behövde är ett sådant här. Ett drivhus. För jag håller på att ska driva upp massa fröer och grejer nu. Shit, vad folk det kommer. Nu måste det komma någon busslast av något slag. Nej, men det kan vi ta några stycken faktiskt. Men de känns också väldigt dyra. Det ska jag googla om jag kan hitta billigare någon annanstans. Hur många var det? 5. Det kändes dyrt. Den är lika dyra som att köpa en eltandborste. Man måste hålla koll på priset. Lite mer i korgen. Är det bra? Så, nu har jag plockat på mig. Hailey önskade sig en Sky High mascara. Tog jag till Chloe också. Och så har vi köpt den här setting sprayen. Vill hon ha. Den här fick Chloe i julklapp. Hailey har ju haft Urban Decay. Men hon ville ha en sån här. Och så har vi köpt lite shampoo, en deodorant från Isabella Löwengrips. Ja. Ska vi ta och jobba oss neråt? Ja, jag ska se om jag hittar några... Alltså, jag tänkte om man ska ha något... Eller så slutar vi med alla presenter hela tiden och... Alltså, ja, men kan vi inte försöka... Ja, jag kan väl säga det. Fast min syster är inte lika mycket. Men jag tycker nej. Jag såg också tänkte precis, påskpresenter. Så bara nej. Eller så köper man någon liten grej bara. Man behöver inte ha en massa presenter. nej, jag tänkte man kan köpa någon liten grej här. Nej, kom nu. Kan vi ta det på tillbakavägen? Testa en sån där Löwengrip. Är den bra? Ja, det vet jag inte. Jag tyckte den här luktade godare. Lukta på den. Eller jag vet inte. Jag gillar den gröna. Den var bäst luktsmak. De luktar gott båda två alltså. Jag köpte mjölk här, köper jag ju alltid. Ja, men den luktar ju ännu godare. Ja. Jag tror du gillar den mer. Jag tog den här bara för att. Ska se om jag hittar någon. Så, nu, men frågan är om vi ska äta lunch. Och så äter fika också. Fika och lunch. Men då går vi dit bort, inte dit. Den här äckliga, kalla, värdelösa maten. Jag är ledsen, men nu har de byggt om. Ja, men... Nytt matkoncept. Ja, spännande. Vi ska i alla fall hit bort. Här är också nytt ju. Ja. Eller? Rosa fiket och restaurangen. Jaha, trevligt. Ja, nu blir det mat. Lite skolbespisningsvariant med. Men väldigt. Men ändå. Mat i magen och nu har man typ matkomma. Nu skulle man ju typ gått och lagt sig i en massagestol någonstans. Men nu så ska vi gå in och kolla. Jag måste hitta ett par gympaskor till Chloe för att hon har växt ur dem. Så vi ska in i skåpen och mamma ska kolla på där det normalt sett är sån här jultorg. Där är det nu vad heter det? Ja, men typ sommartorg. Alltså utemöbler och sånt där. Och innanför där är skor. Så vi ska in och kolla på skor. Tänkte jag. Om jag inte lägger mig i vagnen och sover en stund. Det hade varit, eller om jag lägger mig i en utemöbel och sover en stund. Det hade varit mysigt. Jag ska faktiskt inte köpa några utemöbler idag. För vi har inte fått ordning på våran altan nu. Så jag måste bygga altan först, utemöbler sen. Det tycker jag är fint. Såna där gamla... Ja, jag går ner till skorna så kan du kika på det du ska ha. Det finns jättemycket fint. Verkligen jättemycket fint. Tips från coachen. Och också åka hit en onsdag. Inte en människa här. Det är så rent. Sån skulle jag vilja ha sen på våran altan. Stormsäker sådan. Med sina utekök. Här var snygga. En sån har vi hemma. Här snackar vi. Och ha till stallet. Oj, och ha till stallet. Perfekt.
Jag kommer ju aldrig bli riktigt van vid det här oavsett om jag har vloggat i 5000 år. Att vlogga med människor runt omkring mig. Men nu sitter jag i en sån här liggstol och väntar på min mor som i detta nu går och letar efter utemöbler. Då. Skor fick jag köpt, ett par svarta Nike-skor som jag dock är rädd att hon kommer använda allt annat än på gympan i skolan. Hon kommer använda dem hemma också, men jag tänker att jag får försöka få henne att inte göra det. Men ja, nej, nu sitter jag här och väntar. Ganska skönt faktiskt, tills någon kommer och säger till mig förmodligen. Men det kan det vara värt. Chloe vill börja spela fotboll och jag har väl sagt nej, för hon har redan provat det. Men jag köpte en boll. Chloe spelade ju fotboll ett kort tag. Men vi hann liksom inte med. Men nu vill hon börja igen. Och jag har sagt nej, hon har redan så mycket aktiviteter. Men ja, vi får se. Jag har sagt till mamma får gå åka med fotbollen. Eller alternativt får hon ta sig till fotbollen själv, tur och retur. Jag tänker så här, Zlatan blev ju inte bäst i världen för att alla körde han överallt. Utan han fick ju gå, springa eller sno en cykel. Nej, skämt åsido. Vi får se. Men jag tycker det är viktigt att barnen får ändå hålla på med aktiviteter som de tycker är roliga. Och testa mycket olika. Ja. Nu är vi på den roligaste avdelningen, nämligen hästavdelningen. Och nu då så ska jag köpa det som alltid går åt och som är sjukt billigt här. Gasväv, bomull, check. Jag ska köpa en... Egentligen behöver jag inte competition del av det här, men det är sjukt bra att köpa här för att det är prisvärt så in i bänken. Men jag ska ha magnesium. Här, kolla här. Du vet, det går typ inte att förstå hur billigt det är jämfört med att köpa det typ på granngården. En sån här håller i 100 år. Även fast man har många hästar så håller den väldigt, väldigt länge. Något jag också skulle köpt är faktiskt loppfrön. Det var också fruktansvärt billigt här. Jag kan köpa en sån och bara fylla på lite. Faktiskt. Jättebra pris. Hemma kostar de ju hur mycket som helst. Jag vet inte, 500-600 i alla fall. Köpte vi en sån. Bra pris. Okej, nu behöver vi hitta en grimma till Pinglicious. Kanske en sån här. Väldigt söt. Det här var bra. Minishettis lila. Den var nice. Den får det bli. Jag tror att jag köper en sån också. Så har hon 2. Alltså hur svårt är det inte att hitta skålar? Alltså jag tycker typ de här skålarna är väldigt fina. Och det är ju liksom då till pasta eller till soppa. Jag tycker de är lite stora och alternativet därefter är liksom frukostskålar som vi redan har. Typ den här storleken. Men jag kan typ tycka att det är lagom. Men sjukt svårt. Jag tror att jag får åka till Ikea istället. De har större utbud och kanske lite mer normala. Inte så här antingen litet eller gigantiskt. För just här var det faktiskt då antingen litet eller gigantiskt. Nu står jag i kassan och jag tänker att jag får väl försöka göra någon slags hål när jag kommer hem. Om det blir alldeles för sent. Men jag hittade den här till Hailey. Jag vet hon kommer väldigt glad över. Och till Chloe om hon ska gå påska så att säga. Men nu återstår att se vad det här blir. Jag skulle tippa på kanske 4 000. Jag har också köpt present till Robins systerdotter som fyller 1 år. Och nu är det jättesött barn, bebis framför också som förmodligen också är typ runt 1 år. Men nu mot kassan. Så, nu är jag klar och det gick på 2868, vilket jag tycker ändå var väldigt, väldigt, alltså då har jag ändå köpt, alltså just så här presenter till små barn kostar ändå en del, och jag köpte en sån sjukt rolig grej till Eira som min systerdotter, eller min Robins systers barn heter. Nej men mycket bra saker. Så det känns ändå väldigt, väldigt skönt. Och att man liksom inte har gjort sig ruinerad på kuppen, utan att man har handlat det man ska ha och man har tänkt smart. Och så är det liksom bra med det. Jag fick köpt min magnesium och jag köpte lite loppfrön och lite annat jox.
Och nu undrar jag var min mor är någonstans. Men nu ska jag hem, eller vi ska hem och så rida och fixa och pula. Jag tror att barnen kommer vara så trötta idag. Så jag får se lite vilka hästar som blir ridna och inte. Men kanske att typ Alina kanske vilar idag. Och ja, vi får se. Vi får se helt enkelt vem som vilar och inte. Modell behöver ridas i alla fall. Så hon ska ridas. Så nu är jag hemma i Kungälv igen. Klockan är, ja vad kan den vara? 5 är klockan och det är superljust och jättehärligt, vilket är jätteskönt. Jag är nu på väg upp till stallet och ska se om jag kan hjälpa Chloe lite grann när hon ska rida Calypso. Så ja, det är väl så min eftermiddag. Sen så ska jag träffa en kompis och så ska vi fixa lite med administrativa saker som är ganska tråkigt. Jag pratade med Robin också och han berättade att ännu längre in i skogen, jag visade ju delar av skogen, men ännu längre in i skogen så har det ramlat ännu mer träd, vilket är pissjobbigt. Tydligen en jättestor tall och ja, jag får ta en tur i morgon och kika på det. Men nu blir det ner till stallet och fixa med hästarna. Det är faktiskt väldigt kallt idag. Imorgon ska det bli fint igen. Imorgon ska han till tandläkaren. Så imorgon blir det ingen ridning för Chloe. För hon är inte hem innan vi ska tandis. Men det är viktigt att man liksom trampar på när man skrittar fram. Ja, en gång till. Ja, sakta av. Det är så kallt, så kallt, så kallt. Det är bra, Chloe. Så bara räta på dig, sträck på dig. Bra, duktig. En gång till. Bra, stabil fot där. Räta på dig, sträck på dig. Bra. Oj. Sakta du bara av för han bytte galopp där. Bra. Jättefint. Så bara räta på dig, axlarna bakåt. Där ja, perfekt. Jättebra. Så tar du också, eller krysset igen. Sträck på dig. Luta dig tillbaka. Jättebra, Chloe. Oj, nu vill han nog byta galopp där. Bra, duktig. Sträck på dig. Upp med. Där ja, bra. Perfekt, Chloe. Varsågod. Bra, duktig. Så bara sträck på dig, räta på dig där, ja, bra. Ja, duktig. Kolla på krysset. Och så långt upp i skogen nu så du rider rakt fram i skogen. Bra. Han kan gå lite framåt där. Bra. Och så sikta på M nu. Bra. Nästan M. Och så tar du räcket tillbaka. Sträck på dig och lite så här. Ja, jättefint, Chloe. Och jättebra. Kändes det bra? Det var hon som kämpar på med lite rehabträning. Jag ska lägga ner bommarna så kan du få gå över dem. Ja. Jag försöker få henne så djup i formen som möjligt så slappna av. Hon är lite pigg, ja det kan man få vara.
Det är faktiskt helt magiskt, men klockan är 6:15. Här? Och så kastar jag inte av mig. Nej. Nej, men klockan är 6:10 och det är faktiskt så att vi kan gå genom skogen hem. Det är ljus, det är härligt. Jag ska gå genom skogen hem i alla fall. Men väldigt skönt. Mamma, vi har inte gjort en hål. Nej, vi får ju gå hem och kolla hur det ser ut. Jag har köpt några grindar. Nu låter det som pappa är på väg upp med hö. Men vi köpte grimmor, men de visade jag faktiskt när jag var på GKs. Ja, till Pass. Plish. Ja, hoppas att de passar. Men det De var väldigt fina. Men nu hem igen. Herregud. Nu är klockan supermycket. Och det är dags för oss att gå och lägga oss. Men det blev ju ingen stor shopping. Jag visste kameran på min telefon. Det blev ingen stor shopping. Nu blir det alldeles mörkt idag på Ullared. Men det blev... herregud. Men det blev ändå lite shopping. Men nu hela kvällen så har jag, som jag sa, lagt tid på att greja med saker. Som involverade att skriva ut en herrans massa papper. Så att våran skrivare har ju fått leva ganska så tufft liv. Och det här blir ju väldigt jobbigt. Men tack för att ni har tittat på den här videon och vloggen. Och imorgon kommer förhoppningsvis Haileys sminkspegel. Och då kan vi äntligen fixa hennes rum. Så tills dess så, men alltså på riktigt, så får ni ha det så bra. Puss på er. Hej då!